idag har vi köpt en nödvändig pryl till båten igen. Kan ni gissa vad det är för något? Jag ser inte. Det är en pinne så vi ska kunna hålla vår GoPro-kamera lite ifrån oss. Kanske ta en selfie eller filma under vattnet. Fantastiskt. Man kan även sticka ner den och titta om man har fått någonting i propellen. Så behöver man inte bada. Då blir man ju så himla blöt. Och man kan kanske till och med sticka upp den och kolla att seglarna ser bra ut. Då behöver vi inte vara ute när vi seglar. Hej då!